De här gymnasieeleverna ska just börja sommarforskarskolan på Stockholms universitet. Johoi, tack! Yes! There you are, good morning! Under 2 veckor på sommarlov ska de få göra riktiga labbövningar och riktiga experiment, ledda av doktorander som handledare. I hope you will like the project that we're gonna do. It's very like molecular biology or like a bit biotechnology, stuff like this. Det var faktiskt min lärare som, hon har alltid pratat om det här nu i 2 år. Så jag tänkte varför inte, det lät ändå så här ganska spännande och så här, det är nyttigt. Så ja, det var typ därför jag sökte. Vi ska göra en biologiprojekt. Får vi se vad som händer, det lär bli spännande. Har du gjort något sånt här förut? Inte sånt här, bara väldigt grundläggande labbarbete i skolorna. Roligt att se er här, precis som Agneta säger. Ni är en liten elit här som har kommit hit. Ni ska känna den som det är, för att ni gör det här på sommarlovet. Jättebra, jättekul. I skolan blir det gärna lite grann när man tittar på. Ja. Det här är inte fråga om några kursuppgifter. Det här är ingenting man häller i vasken, utan de får göra en liten, riktig forskaruppgift. Handledd av universitetsfolk. Men det är en riktig uppgift och det kom till mig därför att jag tyckte när jag själv började forska att gud så roligt det här är. Och när man verkligen liksom, när det inte finns ett svar, när det är jag som är facit, det är då det blir riktigt spännande och det vill jag förmedla till elever. Som jag fattat det skulle vi kolla på vad ökade kortisolmängder som är då stresshormoner gör till fettlager i kroppen. Så det är den bilden uppfattningen jag har nästan. Hur känns det nu då? Ja, det känns kul för det är det jag vill hålla på med. I min vidare studie vill bli biotekniker, så det är inom det aspekten så passar väl. Vad händer om en gas är tyngre än helium? Och då tyngre har vi en hexafluorid här. Ja, nej, men så det här är ju biotrioxidaset som vi pratade om tidigare, som då pumpar protoner i våra membran. Så som ni ser så är det ju rött här. Och det är på grund av den här hemskriven. Jag har hjälpt vår handledare Tobias med sitt projekt om proteiner. Det verkar nästan vara på riktigt det här. Ja, alltså det är ju hans egna projekt som han har fått liksom göra själv. Så det är riktig forskning, det är det han gör. Alltså det ger mig, det är en del mätningar som jag har tänkt göra väldigt länge men som jag aldrig har riktigt tagit mig tid att göra. Så att nu får jag hjälp med lite fler händer och sådär som hjälper till. Vilka ämnen är det de jobbar i? Det är framförallt biologi, kemi, fysik. Det har varit ibland i matematik. Men det är inom de ämnena och sen förstås i alla ämnen som då inte heter biologi, kemi, fysik, det vill säga miljövetenskap eller någonting annat. Förutom att vara på universitetet så kan man också få bedriva fältstudier på Askö i Trosa skärgård eller uppe i fjällen där man flygs ut och får prova på glaciärvandring. Jag är här och gör mitt gymnasiearbete. Det är ganska coolt att vara med någon som är erfaren och andra från andra skolor också. Är det kul? Det är jättekul. Riktigt coolt att få jobba med det som verkligen görs och inte bara något som man ska lära sig från. Det blir mycket mer, mycket större.